Shoo, det är Hayati, you know what I'm saying? Yeah. Okej, tjejer. Jag ska ställa en fråga, okej? Ja. Om ni gissar rätt så får ni 100 kronor swish, okej? Ja. Vad kan växa utan vatten? Nej, jag! Ja. Människan. Människan? Ja. Och Ja. du också? Ja, Människa? ja. Bank! Bankkonto! Bankkonto. Det var det jag tänkte Jag sa det! Nej! Hon fuskar! Nej, det går. Hon sa hon bara jag som att alla andra växer med vatten. Ja, eller hur? Det var jag som inte... Vilket språk tycker ni är alltså, mest attraktivt? Arabiska. Arabiska? Albanska. Albanska? Varför arabiska? Ja, nej jag gillar det. Det är så fint liksom, jag vill själv lära mig det så ja. Nej! Indian, what are you doing? You know what I'm saying? I want butter chicken. I know.